sömnen är viktig för att kroppen ska bearbeta alla de intryck vi haft under dagen och för att kroppen ska få tillfälle att reparera sig. Sängen är en viktig plats för oss alla. Det kan vara så att elmiljön vid sängen påverkar din sömn. Låt oss därför titta på elmiljön, på elfälten vid sängen. Vi börjar med frågan. Är sänglampans kontakt vänd rätt? Det har betydelse hur kontakten sitter i väggen. Vårt elsystem gör att den kan vändas fel. Sitter den fel innebär det att spänningen bryts först efter lampan eller apparaten. Lampan är då spänningssatt och kan avge ett elektriskt fält, helt i onödan. Sitter kontakten rätt så bryts spänningen före lampan, som då inte blir spänningssatt, och elfälten blir därmed lägre. Här visas fältet och kontakten sitter fel. Fältets styrka uppgår till 95 volt per meter. Ett elfälts styrka bör inte överstiga 20 volt per meter, och det ska ju helst vara noll. Jag vänder på kontakten. Jag gör om mätningen. Styrkan är lägre och nu endast 15 volt per meter. Kontakten sitter rätt. Elfältet med den felvända kontakten mer än 6 gånger högre. Du har kanske satt in en LED-lampa vid sängen för att spara ström. Men vi ska titta lite närmare på denna lampa. Jag jämför elfälten från en nyinköpt LED-lampa med en vanlig äldre glödlampa. Här mäter jag de fält som glödlampan avger. Jag byter glödlampan mot LED-lampan. Och så gör jag om samma mätning. Nu med LED-lampan. Vi kan konstatera att fältet från LED-lampan är 5 gånger högre. Varför? Jag monterar isär LED-lampan och ser att den består av elektronik, plast, lim och metall. Elektroniken innehåller bland annat sällsynta jordartsmetaller som kan vara dyra att ta fram. Och plasten är av olika sorter. Allt detta bör naturligtvis återvinnas och i så fall som elektronik. Men i dagsläget är det inte troligt att så sker. Om lampan är miljövänlig överlåter jag åt dig att fundera på. Men varför är elfälten från LED-lampan så mycket starkare? Låt oss titta närmare. Ljusdioderna klarar inte spänningen 230 volt. De klarar endast några få volt. Därför har LED-lampan vad som kallas för en switchad spänningsomvandlare. Elektroniken har ökat arbetsfrekvensen med flera tusen svängningar i sekunden. Och transformatorn kan därmed göras liten. Hade LED-lampan använt nätfrekvensen 50 Hz hade transformatorn inte fått plats i lampans sockel. Många ställer sin mobil eller iPad på laddning under natten. Det är då bekvämt att ha den nära till hands vid sängen. Dessutom kan man ju ha den som väckarklocka. Jag går i den här filmen inte in på mobilsignaler och mikrovågor som telefonen avger. Men de kan vara kraftiga även om samtal inte pågår. Vi undersöker den spänningsomvandlare som sitter i vägguttaget. Liksom LED-lampan innehåller även den en switchad spänningsomvandlare. Elfältet är nu väsentligt kraftigare. Den ska ju leverera mera ström. Och elfältet uppgår nu till hela 540 volt per meter. Så starka fält kan ha stor påverkan på din sömn. Har du en däcktelefon vid din säng har du dessutom en radiosändare. Laddaren är en sändare som kan vara aktiv även om inget samtal pågår, det vill säga dygnet runt. Förutom spänningsomvandlaren utsätter du dig nu för strålning eller mikrovågor från sändaren som har stor räckvidd på flera hundra meter.
En sån telefon ska inte finnas i sovrummet. Helst inte i ditt hem. Det finns modeller där sändaren stängs av då telefonen står i laddaren. I så fall ett bättre alternativ. Men pulserna från spänningsomvandlaren, de finns kvar. Kanske har du en dimmer inkopplad för att få en stämningsfull belysning. Dimmen hackas under spänningen och den avger väldigt kraftiga fält. Du ska inte ha dimrat ljus vid din säng. Nu några tips hur du ska sanera din miljö för att få en bättre sömn. Jag börjar med att visa hur du kan ta reda på om kontakten sitter rättvänd i uttaget. Ett enkelt sätt är att använda en spänningsprovare. Det finns ett antal olika typer i handen och jag ska visa ett par som är akustiska och hur du hanterar dem. Saknar du ett mätinstrument kan du hjälpligt testa din elmiljö med en radio som kan ta emot AM-signaler, det som kallas kort, mellan och långvåg. Det är inget exakt sätt att mäta, men det kan ge en vägledning. Ställ radion på mellanvåg. Sök en frekvens där du hör ett brummande, sprakande ljud. Öka eller minska avståndet till den apparat du tror kan avge pulserande elfält. Du kommer då att märka att ljudet ökar ju närmare radion är apparaten. Den apparaten ska inte finnas i ditt sovrum. Vid de här testerna är radions frekvens och volym densamma. Nu ska du få höra hur en del apparater kan låta. LED-lampa. En glödlampa. En spänningsomvandlare. En dimmer. Den elektromagnetiska strålningen går genom väggar, golv och tak. Så var uppmärksam på vad som finns bakom väggen, under eller över sovrummet. Det kan finnas dåliga apparater även där. Du kanske har en mobilsändare inte så långt bort. Grannen kanske har en wifi-sändare och den signalen passerar genom byggmaterial men absorberas av människokroppen. Den strålningen måste skärmas av, kanske med hjälp av en baldakin med avskärmande tyg. Men det är ett helt annat ämne som jag inte tar upp i denna film. Det jag vill visa med denna film är att många inte tror att elmiljön kan påverkas så mycket som den faktiskt gör. Vet man inte om detta går man kanske till läkare eller psykolog. Piller kanske lindrar dina besvär, men elfälten finns kvar. Och mot dem hjälper inga piller. Det är ofta både enklare, snabbare och billigare att sanera sin elmiljö. Men besvären försvinner sällan omedelbart. Ha lite tålamod. Testa under någon vecka eller helst en månad. Det kostar inget och dina besvär kan försvinna och du mår bättre. Såvida inte det är rent medicinska besvär. Då behövs läkarvård. Lycka till med din sanering.